Kanske världens enklaste jordvält. Så att man plattar till jorden efter att man har bearbetat den. Vi tar i rep efter att vi har borrat hålen här. Och så ska jag visa hur den fungerar. Sådär. Jag har gjort de här snörena lite längre medvetet. Så att man kan justera dem vart eftersom då. Bredan, i mitt fall då, 35 gånger 55. Vill inte göra den för stor, för då blir det inte tillräckligt med tryck. Och inte för liten, för då tar det ju 100 år att platta ut en gräsmattebit. Anledningen till att varför jag gjorde de här lite längre, det var för att då kan jag bara enkelt justera höjden. Vart efter ifall den här är för lång då. Genom att göra en knut här. Så gör den lite längre så kan olika personer använda den med olika längd. Förmodligen världens enklaste lösning. Lyfter. Hoppar till. Vrider om. Trycker till. När man fått in snitsen, då kan man göra så här.